Hallå mina vänner, så att det är fett bra av er. Med mig är det sjukt bra, men jag är lite förvånad alltså. Lite överraskad. För det som hänt idag är att vi har nya kapitel 3 av Forre ute nu. Alltså det släpptes idag söndag släpptes det. Och jag är lite förvånad. De har inte släppt en uppdatering eller en ny säsong på en söndag förut, men det är typ smart. Alltså så här, helt ärligt, alla är hemma, det är söndag, man är ledig. Alltså så här, bra timing. Så att jag var beredd på att de skulle släppas på tisdag, men de överraskade och släppte det mycket tidigare, vilket är asnice. Så att idag så ska vi spela, idag ska vi kolla in allting nytt. Jag har fått typ en eller två spoilers. Det jag vet är att Spider-Man är med, och jag tror jag såg en stor staty på The Rock, alltså Foundation. Jag är inte säker, det är typ det jag vet. Jag har inte sett någonting från kartan, jag har inte sett... Jo, man kan slida. Det är typ de tre saker jag vet, och alltså jag vet inte, jag är jättetaggad. Jag vill kolla in alla trailers, jag vill kolla vad som händer med Spider-Man, jag vill bara se allting för första reaktionen på det. För det verkar asnice, det verkar vara mycket nytt som hänt den här säsongen, eller kapitlet. Alltså det är största uppdatering vi någonsin, det är ju största uppdatering vi någonsin har fått. Så att, alltså jag är så taggad. Men jag är också så trött. Alltså ni som såg videon igår med eventvideon, jag sa det, min nära vän råkade ut för en bilolycka, alltså se till att ha bra däck på bilen, det är sjukt med snö ute. Allt är okej, men jag åkte ner och hämtade henne i Linköping och åkte upp igen direkt, alltså därför jag inte streamade igår, för att jag åkte direkt efter jag spelade in videon på eventet. Så att jag var hemma typ 6 på morgonen. Alltså jag är så trött, jag tror jag ska kunna chilla en dega hela söndagen, och sen Fortnite bara bam bam, ny update ute nu. Så att I don't know, det blir, jag är seg grabb, men jag är fett taggad alltså. Som alltid också, så kommer vi köra Battle Pass giveaways. Så att några av er är hemma, jag vet inte, typ 3-4 stycken någonting. Jag drar ett par vinnare från kommentarerna. Kommer få Battle Pass. Så att det kommer göra, bara kommentera ett Epic Games namn där nere. Den heter Epic Games. Och sen som någon dag eller någonting så går in och tar adda några av er. Och så tar jag skicka iväg lite Battle Pass. Så att det är inte så mycket mer än det liksom. Ni behöver inte hålla på och likea videon eller hålla på sånt. Det är bara så här, jag vill bara betala tillbaka på de sätt jag kan liksom. Er support är helt sjuk och har alltid varit det. Och jag är så tacksam alltså. Så att jag vill bara betala tillbaka på de sätt jag kan. Okej, vi är på väg in i Forre. Det står logging in. Såg ni bilden där innan eller? Det var, vilken fin bild det var. Jag tror det var kartan. Ja, det är det vi såg igår. Kartan upp och ner. Battle Pass page unlocked. Page unlocked 1. Okej, det är vitt. Hello. Åh, hej. Jag kom in. Begin the next chapter. Har vi blivit uppkastade på on the shore eller? Är det? Ej, har vi flyttat upp på stranden alltså? För det var ju så vi avslutade senast. Alltså förra kapitel 1 till kapitel 2 så var vi in i ett svart hål. Nu kapitel 2 till kapitel 3 så var vi bara ute i någon tsunami liksom. Okej, begin the next chapter. Ej, vad sjukt. Vad händer nu då? Det här är som maxat. Okej, så vi ligger på stranden. Jag bara, det här är som maxat. Ej, shit, det är ascoolt igen. Ej. Låt oss se, vi är på nya kartan alltså. Vad är vi? Okej, wow. Ej, får vi spela? Ej, vad soft. Alltså, vad vad är det här för spel? Hur kan det här spelet vara gratis? Alltså, vad blir så bortskämt? Är det där någon, är någon spelare som står där eller? Ja, det är det ju. Någon människa. Är det en... Oj, det är massa där. Är det någon ny eller? Ja, hon är ny. Vi har massa som sitter vid brasan. Är det där... är det The Foundation eller? Eller är det... Sitt. Det är massa nya. Jag känner inte någon av dem här. Eller hur? Eller? Jag tror de är nya. Ja, det är The Foundation. Det är en av The Seven. Det är The Rock. Alltså, vi kan sätta oss. Okej. I suppose I owe you an explanation. We've all been through a lot the last few years, and there's much more you don't even remember. You've all fought a good fight, but until we set the zero point free, we'll be facing threats like the last reality, and worse. There will be no escaping it. That's why I need your help to destroy the imagined order. Ayo, awesome. As long as they're exploiting the zero point, everything is in danger. With your help, we can free ourselves from this place and leave the loop for good. We can all go home. Gud, we can all go home. Man är nyfiken på hur home ser ut nu liksom.
Oj, wow, är det där? Är det nya kartan? Är det nya kartan? Är det någonting man känner? Åh, ny stad där? Snö? Typ Greasy Grove liknande? Battle Bus? Snö? Oj. Hej. Hej. Oj. Wow. Wow, dude. Wow, dude. Vad är det här för spel alltså? Okej, okay, gud. Ja, ja. Alltså jag gillar att det är ett så djupt spel. Så det var egentligen grut att göra så här, dansa take the L när man har så här, skjutit någon med en pumpshotgun liksom. Det är så... Nej, vad är det här för skin? Okej, det är nya kartan. Nej, där är den här Foundation staty. Exakt den här jag såg alltså. Var det där något nytt ställe? Är det där Paradise Palms liknande? Är det Paradise? Nej, jag vet inte. Är det ju Spider-Man? Där är ju Spider-Man. Det där är så cool. Hej! Är han till... Är Spider-Man till 100 eller? Fortnite Crew Battle Pass. Let's go. Vi claimar hem vårt Member Benefits Unlocked. Vi får ju Battle Pass eftersom vi är med Fortnite Crew. Okej, okay, vi ser Spider-Man. Här ser vi de som satt längs. Kolla, där är hon som vi gick förbi på vägen på ön. Den här duden satt vid brasan. Jag tror... Hon satt också vid brasan. Vi har en lama dude. Okej, okay, så här är Battle Pass gubbar. Season 1 through March 22. Okej, okay, så att det är 22 mars. Till 22 mars alltså. Max 100 level purchases up to level 200. Okej. Okay. Unspent battle stars automatically exchange for unclaimed battle pass rewards at the end of the season. Okej. Okay. All right, claim. Hämta hem då. Earn accolades in game with the XP icon. Accolades grant XP and help you progress your battle pass new this season. Okej. Okay. Earn accolades in modes with the XP icon. Okej, okay. Got it. The Rock coming. Oh, han är secret pass alltså. Han är secret battle pass skinnet eller? Ja, inte så jättesecret för att vara helt ärlig. Jag menar, det är The Rock, det är Dwayne Johnson. It's all about the drive, it's about power, ni vet. We have to devour. Alltså, gud, vilket... Dwayne Johnson, alltså. Är det... Ja, oh, I don't know. The Foundation. Det är lite konstigt. 62 månader ska vi vänta på honom, alltså. Jag vet inte, det är lite... Jag tycker det är lite konstigt. Jag måste ändå få säga att det är lite konstigt, eller hur? Jag känner inte att... Jag vet inte, det var konstigt att se honom där. Det känns bara inte rätt alltså. Det är jättebra så fort han tar av sig masken. Det är kul, alla sätt och vis. Men det bara känns inte rätt. Ej, vad sjukt. Och att han har så stor del. Alltså Dwayne Johnson, det är liksom. Han gick från Fast and the Furious till det här. Season 1, level 1, 40 000 till level 2. Alltså vad nice där, squads. Har vi några nya... Hur ser allting ut? Allt likadant här. Recent Play, Solo, Team Rumble, Jumpman. Där är vi Spider-Man. Spider-Man ser jättebra ut. Spider-Man ser helt sjukt bra ut. Battle Pass, ska vi kolla in här då? Reward, så att det funkar på samma sätt som förra. För det här ser ju likadant ut som förra säsongen, eller hur? Ronin, Emerald. Okej, okay, Battle Pass, låt oss kolla. På sida 1 alltså, Shanta, hon är level 1 gubbe. Bra skin! Bra skin alltså. Det var nice med masken, det var bara så här. Det var så här, jag antar att det finns säkert flera nivåer på det och sånt vi kan låsa upp sen. Riktigt bra skin. Ronin... Känns soft. Lite såhär 2002 tribal tattoo. Det var nice. Det var nice. Ronin's Revenge. Åh, oh, kolla. Han kan bli sån här med mask och grejer. Åh, oh, nice. Cyberpunk känns det. Såhär McLaren P1 där. Vad mer har vi? Vi har Ronin uppgraderad style. Lunar Charge. Faktiskt jättenice. Den där var soft. Vi har nytt svärd. Vi har lite Shanta's tail. Jag vill se mer grejer. Jag vill se The Heat. Vi har... Lieutenant John Lama. Kan det nice. Jag gillar John Lama. Bra skin alltså. Så kan vi ha Special Forces. Ey. Kommer det här bli nya typ så här som Peely och Fishstick ni vet. Att det finns 1 miljon nivåer. Tror inte det kommer bli det eller? Woolly Mammoth. Pay Glider. Ey. Nice. Vad är det här? Explorers. Är det Tilted Towers eller? Är det Tilted Towers längst till höger? Jag känner inte igen resten. Där är ju där från kartan. Eller där heter... Men det är ju Tilted Towers klocktornet, eller? Kommer Tilted tillbaks? Vi har Ronin West. Vi har Haven. Okej, okay, så att Haven är ett av dem som kan ha mask på sig också. Lite obehaglig mask. Not gonna lie. Och så har vi Gumbo. Ey, nice! Han är en sån här tuggummi-maskin, typ. Oj, vad förvirrad jag blev när man snurrar runt av de här bollarna. Typ exakt samma. Det ser helt sjukt ut. Alltså, tuggummi-bollarna. Okej, okay, bra skin. Vi har Gumbo Bitter. Vi har... Han har någon musik... All right, Alvin och gänget. Edition, vi har Harlow. All right, cool skin. Och så har vi...
Igen, aha, han är inte tier 100. Spider-Man är inte tier 100 alltså. Vi har Spider-Man, vad konstigt, men vad nice. Vi har haft Deadpool för, det är klart vi ska ha Spider-Man. Har vi... Ja, okej, Symbiote ser ut. Okej, så att han är level 100. Så, okej, Spider-Man är liksom... Det är level 80 eller 74 more rewards. Men sen så här så har vi Symbiote ser ut i level 100. Okej, så att han är level 100 skinnet. Lite synd. Jag hade hellre haft en sån här Fortnite-skin som level 100. Men samtidigt, alltså... Det är Spider-Man. Man kan inte klaga. Man kan inte klaga. Det är ändå så fett. Vi har Webhammer. Vi har 100 V-Bucks Webslinger. Vad är det här för vapen? Okej, okay, kör en Kalashnikov. Whatever spider can. Alltså vad nice ändå med Spider-Man. Ey, vad soft webtruck. Nej, jag gillar det. Det funkar att det är tier 100 skin liksom. Det gör det. Det där är nice. Okej, okay, så vi bonus rewards. Vad har vi? Åh! Future Foundation suit. Vi har massa grejer här. Sen så 109. Sen så kommer det senare. Alltså. Ey, vad nice. Okej, okay, item shoppen ser likadan ut. Verkar inte ha något nytt här. Alltså jag försöker kolla efter nya saker överallt. Alltså jag försöker verkligen leta nya saker överallt. Vi ska plocka på såna 25 stycken bärpass levelar. Vi brukar alltid köpa det. De har ju såhär rabatt på det. Equipar vi Shanta. Nice skin. Alltså där gillar vi. Shantas quests. Okej, okay, nice. Software för quest är det. Lobbyn är snygg. Det här är en snygg lobby. Alltså jättebra lobby. Den här gillar jag. Kan vi öppna kartan? Daily season. Complete 10 season. Milestones. Complete bounties. XP 8k. Spend bars. Shanta. Collect gem fragments outside 7 vaults. Är det här kartan? Oj, hur ser den? Ej, vad nice den ser ut. Jag ser inte... Okej, vad har vi? Är det här snö? Eller här är vatten? Här kanske är Foundation-statin. Här är... Är det någon stad där uppe? Någon liten... Ej, vad nice! Den ser ju bra ut. Den ser liten ut. Visst är kartan liten ut? Eller? Jag vet inte. Okej, okay, complete gem fragments at gas station. Så att bilar och sånt lever kvar. Map. Den ser lite liten ut alltså. Eller? Okej, okay, här verkar vara en stor stad. Okej, okay, här verkar två stora städer vara. Och sen har vi någonting till här uppe också. Här är också stor stad. Vi har en, två där. Och sen här är mycket vatten. Jag undrar vad de kommer göra i vattenområdet alltså. Ej, vad sjukt. Jag vill bara så explora kartan lite innan vi börjar kaosa sönder. Jag är inne i lobbyn. Okej. Okay. Än så länge grafikmässigt. Det ser mer ut som... Wow, allt är typ täckt i snö. Kommer det smälta tror ni eller? Visst borde snön lär ju smälta ju mer säsongen går, eller hur? Jag vill landa där. Det ser ju spännande ut. Men jag vill bara kolla in kartan lite innan vi börjar kaosa. Men än så länge så det känns som bara ny karta. Det är lite besviken på än så länge. Eller alltså, jag vet inte, jag spelar en sekund. Men typ så här, jag vet inte, ni som kommer ihåg när vi gick från kapitel 1 till kapitel 2. Då var liksom allt nytt. Alltså grafiken var helt... Okej, målen så typ riktigt bra. Men alltså grafiken var helt ny liksom. Det här, gud vad familjärt det känns ändå. Det känns att det är en ny karta, men det känns så här, det känns hemtrevligt. Eller? Visst gör det? Det känns så här, man känner sig typ lite hemma. Det ser mer ut som gamla Fortnite alltså. Typ det här ser ut som så här gamla Fortnite så här vid, typ i Salty Springs liksom. Här ser ut som den här fabriken med Salty också. Ej, det här stället gillade jag. Det känns bra! Jag gillar alltså kartmässigt så känns det jättebra. Ej, kolla snöbuskarna! De här julbuskarna. Ej, det är jultema typ hela kartan. Det här stället gillar jag. Det här är bra droppas. Alltså. Det här känns, vad heter det här stället? Coney Crossroads. Jag undrar för det här kan bli lite så här Salty Springs-känsla. Hold left control while running to enter. Exakt, hur gör man? Va? Oj, vad långt man är. Ej, det där kommer bli jobbigt. Kan man glida i hus och grejer? Kan man... Jag vet inte, kan man... Slide in fast when going downhill. Varför vill inte den... Kan vi... Jag vet inte om vi inte går in. Jag undrar, alltså det där känns som det kan bli jobbigt att bara glida runt och... Vad är det här? MK7 Assault Rifle. Ej, fet. Coney Crossroads, location discovered. Hur är den här då? Oh my god, vad? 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 Jag tar tillbaka allting jag sa om att det här inte... Det där shit... Vad är det här? Är det first per... Vad? Oh my god! Nej, det här är min säsong. Det här är... Sånt här är jag bra på, alltså.
alltså så här, springa runt och bygga och croucha och bygga in i folks murar, det är inte min starka sida. Det här alltså, är det så någon grav där borta? Det här är ju min starka sida, helt ärligt. Skojar du? Oh my god, den är ju brutal. Ej, den är så bra. Vet du, MK7 Assault Rifle, det här är en grå. Så det här är en Assault Rifle alltså. Skojar du? Ej, vad sjukt. Jag måste ju verkligen springa, för han kommer ju döda oss. Okej, låt oss åka vidare. Kartan känns jättemysig, men grafiken känns lite sämre. Jag ska testa ifall vi drar upp den. Det här är typ grafikinställningen jag brukar spela på. Dra upp allt till typ high då. Kolla hur det ser ut nu. Jag vill bara se. Det ser fortfarande... Det är någonting annorlunda med grafiken. Det är något annorlunda med grafiken alltså. Det känns lite typ mer smooth dock. Jag vet inte, allt är lite tydligare. Du ser, lite så tydligare känsla. Det känns annorlunda. Det känns inte så annorlunda som jag trodde det skulle göra. För alltså verkligen, från kapitel 1 till kapitel 2 var jätteannorlunda. Men det är fortfarande... Vad är det här för någonting? Ej! Oh my god! Ej, let's... Åh, vad nice! Ej, skojar du? Wow, vad nice. M40 alltså. Nej, jag gillar det här. Det känns bara kul. Jag är så här taggad på... Vad är det här för någonting? Stinger SMG. Wow. Det känns typ som COD. Det är ju så här COD möter Ranger Assault Rifle. Kan man sikta med den också? Okej, den här kan man inte. Det här måste vara kalaschen vi såg innan. Oj. Den där känns lite tveksam. Den är nog säkert jättebra i vissa lägen. Men... den är lite tveksam. Okej, här är den här... Oj, det är Spider-Man-stan eller? The Daily Bugle. Ej, det är ju Spider-Man-stad. Det är från... vet du, den jobbar ju. Där Peter Parker. Ej, oj, vad sista det var. Ej, det här kommer ju vara katastrofställe. MK7 Assault, en lila. Åh, vad sjukt. Vad sjukt. Okej, så att den gröna Ranger Assault... Ej. Det här är ju typ tilted ju. Har du sån låter? Ja, det är en lava. Det här är ju nya tilted. Alltså det här kommer ju bli... Här kommer så många landa. Alltså så många kommer landa. Det här kommer ju vara katastrof. Daily Bugle. Det här är för man vill hot droppa alltså. Vad är det här för något? Collect gem fragments. Okej, det är bara någon... Det är bara en challenge-grej. Men alltså det här vapnet. MK7. Jag är så tacksam för det. Det här är så nice. Sikten i Fortnite. Vad soft. Jag gillar det. Fast jämför skillnaden på det här. Alltså så här, det känns så annorlunda bara liksom. Och så complete 3 daily quests. Thank you. Jag har hittat jättemånga såna MK7 Assault Rifles. De verkar vara rätt så vanliga. De verkar finnas överallt. Är det här Bounty Board igen eller? Star Player Bounty. Okej, så att det finns fortfarande kvar. Bounty-systemet. Okej, så att Slide helt nytt. Helt ny karta. Vi har nya sjuka vapen. Alltså massa nya vapen. Inte ett enda vapen i vår loadout är gammalt. Allt är nytt. Ej, vad nice ändå. Det gillar jag. Vad är det här? Ranger Assault Rifle. Varför fick jag en sån här blå? Jag vet inte. Den här... Jag vet inte vad den kommer skada. Typ man får en HS eller något. Jag tror den kommer skada jättemycket på HS. Men den... Jag vet inte ifall den... Den kommer vara lite svår. Jag tror den kommer vara lite svår. Ifall man blir bra med den kommer den vara fantastiskt. Sidearm. Alltså, inte ens pistolen är... Inte ens... Alltså, alla vapen är helt nya. För vi har inte sett ett enda gammalt vapen. Inte ett enda gammalt vapen än. Alltså nej, det här känns jättebra. Det här känns jättenice. Jag gillar stället. Jag får verkligen tilted vibe av det här alltså. Här. Striker pump. Alltså kolla, inte ett enda vapen är gammalt. Striker pump shotgun. Så det är pump. Autoshot. Oh my god, det är bara nya vapen. Okej. Autoshotgun här gillar jag. Det här är typ lite attack shotgun liknande alltså. Ej, det här ska bli så kul att lira. Okej. Så att det här är autoshotgun. Känns bra. Och sen har vi striker pump shotgun. Så det här är pump shotgun. Okej, så då kommer det vara liksom, man kör, ni fattar. Man kör den där då. Det är mer den viben. Okej, jag tror jag kommer vara MK7 Assault Rifle. Jag tror fortfarande jag kommer vara mer på autoshotgun-hållet alltså. Det känns mer som, jag har alltid varit en tech-spelare. Vi får se. Oj, råkar glida. Där borta har vi Foundation-statyn. Vad sjukt alltså. Så maxat. Något som är riktigt nice med tillbaks. De här märkte jag precis. Vi har tillbaks ATV. Space Boost. Det här var länge sedan man körde de här fyrhjulingarna. Alltså, de var ändå saknat. Det var jättelänge sedan. Det här var typ ett av de första fordonen som kom till förra. Alltså. Så att det är nice att de är tillbaks. De här gillar man ändå. Det finns inget att klaga på med de här. Det är bara så de är bara roliga liksom. Här är en 7 Outpost. Ej, vad är det här? Är det en polare eller? Det är en 7 Vakt. Okej. Kan vi... Wow. Wow, är det här? Group lock. Gather players here to unlock. Nej, vad är menas med... Är det...
Kan man bara öppna dem i duos eller kan man göra det solo också? Den kommer ju med mist. Va? Spray your friend, spray yourself. Och sprayar på mig själv. Oh my god. Va? Va? Den är jätte OP. Nej, det är jätte, den är jätte, den är 150 HP. Det är som ett med, ett portabelt medkit ju. Va? Okej, okay, så vi har Valve igen. Valve. Nej, Valve. Alltså, det här känns jättebra. Det känns mer som så här, det känns som kapitel 2 säsong 2 alltså. Alltså den bästa säsongen typ någonsin. Ej, vad sjukt. Det känns, åh, ej, Rift här. Nej, det här känns jättebra alltså. Och minisköldar tillbaka också. De är inte jättevanliga dock. Det är första minisköldar vi hittar. Vad är det här för? Okej, det känns som det är mycket hemligheter alltså. Det känns som det är mycket hemligheter. Men Val verkar vara tillbaka. Det verkar som vi kommer tillbaka med Valven. Seven Outposts fanns. Här är det vanliga Rift to go eller? Vart är vi på kartan nu? Vi är typ i mitten. Bra ställe. Det här stället ska vi komma ihåg. Alltså här ska vi börja landa. Här är Loot Lake. Oj, vad fattigt. Det är ju sämsta lootläkare vi någonsin haft. Vilken... Ej, hajar tillbaka. Ja, knas. De gillar mig inte. Vilken... Vilken keff lootläk. Så liten lootläk liksom. Gud. Frosty Fields. Är det Fatal Fields fast det är isat eller? Ha. Kommer... Men det här är jag lite nyfiken på. För det är jättemycket av kartan som är snö. Mycket av... Jag tror de var inne i isat. Jättemycket av kartan är snö. Jag undrar om inte det kommer tina. Ja, det är en kråka. Jag undrar om inte det här kommer tina. Eller fattar du vad jag menar? Det känns som det... Ej, vad gud vad sjukt det är att glida. Det här känns som det här kommer tina bort. Och så kommer vi typ så här få... Vad är det? Frosty Fields heter. Så kommer säkert så här Fatal Fields dyka upp här under. Guzzle Juice. Vad är det här? Ja, health is already full. Vänta, ta lite damage då. Ta lite damage. Vi måste kolla. Vänta. Okej, 52. Guzzle Juice. Hur mycket får vi? 54. Den går upp typ som Slurp Juice. Det är som en Slurp Potion. Legendary kista. Vi får Lil SMG. Stinger SMG. Shotguns verkar inte jättepopulära. Det verkar inte alls så många shotguns. Ranger Assault. Mycket Assault Rifles SMGs typ alltså. Hur mycket går vårt HP upp? Vi hade 50 så att den går upp. Om den fortsätter gå upp alltså. Den fortsätter gå upp. Och sen har vi alltid den här sprayen vi kan använda för vill också. Helt sjukt. Så att det är typ som en Slurp Juice alltså. Alltså den där känslan jag får typ när jag går runt här är bara så att det känns mer som gamla Fortnite. Alltså så här typ husen på med någon gamla Fortnite, de här små stugorna, träden. Alltså allt känns bara mer, det känns bara mer gamla Fortnite. Jag vet inte, det känns också typ så här med tanke på vad de har gjort med vapnena. Alltså så här, det är mycket assault rifles, mycket SMGs, det är mycket sånt. Shotguns är helt annorlunda. Det är inte, alltså jag tror att det här kommer vara ett så här noobvänligt kapitel. Eller fattar du vad jag menar? Det är inte så jätte liksom så här springer runt och bara köttar folk med pumpen liksom. För då är det så här, då är skillbasen helt sjuk när folk bara springer med pump. Jag är dock lite orolig över glide-mekaniken. Jag tror absolut att det kan vara jätteknepigt. Alltså det kommer vara stort skillgap på det. De som är bra på glider kommer ju dominera liksom. Alltså på riktigt dominera. Nej men helt ärligt, jag får bra känsla. Det känns mycket så här gamla Fortnite-känsla liksom. Alltså så här, det känns typ bra. Jag vet inte, det är mycket nya saker jag kommer hitta också. Jättemycket nya saker jag kommer hitta. Mycket nya items. Framförallt mycket typ så här små funktioner. Alltså så här, vi kan zooma in så här. Alltså det här är helt sjukt med en assault rifle liksom. Alltså det är så random. Men jag gillar jättemycket. Det är så nice funktion. Det känns jättebra att göra. Och det är så här, det är bra accuracy också. Ni ser, vi skjuter sönder lätt. Det där kommer bli spännande. Där kommer det ändå spela rätt mycket. Jag ser jättemycket fram emot att använda det. Och så här, det känns bara bra. Det känns bara som så här nice... Känns som en nice karta. Mycket snö. Men jag tror snön kommer. Snön kommer nog säkert försvinna. Victory Royale. Och bara det känns nice kapitel 3 liksom. Det är riktigt, riktigt bra känsla än så länge. Helt ärligt. Riktigt, riktigt bra känsla. Ska bli fett spännande att köra med. Chapter 3 Season 1. Alltså kolla vilken bra känsla. Has been flipped. XP Beyond Battle Royale. Camping and Tents. Victory Crowns. Jag hittade den här också inne på Fortnite's YouTube-kanal. Det är Flipped Overview. Så att säsongen heter Flipped. Och så är det Overview-trailer. Låt oss se alltså. Man kommer säkert gå igenom typ vad som är nytt. Låt oss se. Okej. Chapter 3 Flipped. It's a dice. Welcome to Chapter 3. Where there are brand new places to explore. And exciting new ways to experience Fortnite like never before. Wow. Start by earning Battle Pass XP beyond Battle Royale. It's all about playing your way to level up and unlock Battle Pass outfits. Nice. Including Spider-Man. There's also new features to check out. Get around more quickly and evade enemy fire with new sliding.
and swinging. Swinging? Är det Spider-Man? Va? Kan man bygga caps? Victory crown. Aha. Wow. Canyon Plaza. Hidden home of the seven. Wow. The Daily Bugle. Along with many more locations. Hey, what? The island's new weather conditions, anything can happen. What? In addition to all new gameplay, check out the Chapter 3 Season 1 Battle Pass that features Spider-Man, the Foundation, and more newcomers. Also, what? So what are you waiting for? Drop into Chapter 3 and start exploring the new island, because you'll never know what you might find. Vad sjukt! Alltså, vad? Nej. Jag är i chock. Jag älskar det här nya kapitlet alltså. Det här är så bra känsla. Det är det här jag behöver alltså. Det är det här jag... Alltså mitt Fortnite-sug är bara så här. Det var på topp. Jag vill bara lira nu. På riktigt. Jag har inte känt så här på länge. Men nu jag vill bara kötta för det alltså. Kommer bli så mycket Fortnite-videos framåt mina vänner. Värdigt tack för att ni kollade på dagens video. Tack så jättemycket för det. Jag uppskattar det. Vi syns och hörs med mer Forro kapitel 3. Det ska bli så nice alltså. Tack så jättemycket. Vi syns och hörs hörni.